25 nu då, det sista. När Maria föds bestämmer sig hans mormor för att spara pengar åt honom i en burk. Mormor tänker lägga ett belopp som motsvarar kvadraten av Marius ålder multiplicerat med 100 varje gång han fyller år. Marius farbröder Sergio och Ricardo funderar över hur mycket pengar mormor kommer att ha i burken på Marius 6-årsdag. Sergio säger man får reda på hur mycket pengar som finns i burken genom att beräkna integralen som vi ser här. Ricardo funderar ett tag och svarar nej, det ger ett för litet värde. Förklara varför integralen ovan ger ett för litet värde om man använder den för att räkna ut hur mycket pengar det finns i burken på Marios 6-årsdag. Jag skulle kunna visa först hur den här är andra grads funktion. Så om jag skulle visa grafen då, den andra sidan bara som vi är intresserade av. Och integralen av den är vi, då pratar vi om den här upp till 6 år då, där. Så allting här upp till 6 år. Då pratar vi om den. Räknar man den, om vi skulle räkna den, så går vi tillbaka. Jag ska bara ta bort den. Så, går vi tillbaka här, räknar vi den. Så har vi, där är det här. Så har vi ju 100. Multiplicerar med x upphöjt till 2 genom, upphöjt till 3 genom 3. Och det är mellan 0 till 16. Så har vi 100 multiplicerat med 6 upphöjt till 3 genom 3. Man behöver inte tänka på 0. Därför det blir 0 ändå. Minus 0 om ni vill visa det. Så har vi 100 multiplicerat med 6 multiplicerat med 36. Ja, 6 upphöjt till 2 om man säger så. Genom 3. Jag vill inte räkna 6 upphöjt till 3 direkt. Därför den kan man göra på det sättet. Så har vi 100 multiplicerat med 72. Så har vi 7200 kronor bara egentligen. Om man räknar på det här sättet då. Men kom ihåg att om man tittar på grafen här. Egentligen första året är det 100 redan. Så det betyder att det finns här också. Här. Inte bara där under. Det finns här också. Där var det 100 kronor ju. Andra året blir det ju 400. Så det är inte bara här. Men vi har ju 400. Det finns där också. Ovanpå. Så. Tredje året ju blir 900. Så inte bara den här igen. Som sagt. Men det finns ju upp hit. Så. Så det finns lite extra ovanpå den här linjen. Den gröna linjen. Om man vill visa den. Vi går tillbaka här nu då. Om man vill visa den så har vi 100 ju. Multiplicerar med kvadraten till första året. 0 år först. Och sen första året. Och sen andra året. Tredje året. Fjärde året. Och sen femte året och sen sjätte året då. Så har vi ju 100 multiplicerat med. Vi har 1 plus 4 plus 9 plus 16 plus 25 plus 36. Så den här är 10 plus 20, 30, 66. 66 plus 25. Där vi 1. 91. Så har vi 100. Multiplicerar med 91. Alltså 9100 egentligen. Kronor. Så det är för lite.
Och en förklaring som jag har visat innan är den här. Att inte bara den under som vi tänker. Men det finns också ovanpå, som ni ser här. Lite rektangel där, lite... Nej, inte rektangel. Lite triangel, triangel då. Och här också lite ovanpå där. Ovanpå. Mm.